Summertime, time, time. Shine your living season. Fish are jumping. Alltså med den här väldigt normala starten i sitt liv lyckas med att bli en av världens största vita rock- och bluesångerskor innan hon dör, bara 27 år gammal. I guess I'm like a turtle that's hiding underneath its hardest shell. I know this dog alive. Så Janis, när hon kom till skolan så var hon en väldigt intellektuell, väldigt smart unge. Många lärare kunde tycka att Janis var jobbig. Men du vet, på den här tiden då gick alla flickor runt i sån här liten plisserad kjol. Och grejen är att hon försökte verkligen i perioder att smälta in och vara som alla andra, bara för att göra sitt liv lite lättare. Men Janis var ohjälplig, den här tjejen som stack ut. Once I live the life of a millionaire. Spending my money on, I didn't care. Segregeringen av de svarta hade ett starkt fäste i USA på den här tiden. Men även här var Janis före alla andra. Under en sån diskussion i klassrummet ställer sig Janis upp själv och säger: ja, jag tycker att segregeringen av de svarta är helt fel. Och den här mobbningen av Janis förföljde henne genom hela skoltiden. Men för Janis som tjej börjar ryktet gå. Så nu var Janis billig, lättfotad och slampig. When he sang the blues, you know feeling good was good enough for me. Good enough for me, my Bobby McGee. Så när Janis kommer till Haight-Ashbury-området så finns den här drogen överallt. Janis trivs som fisken i vattnet. Livet är en fest. Efter 1,5 år fattar Janis att hon har tappat kontrollen. Hon är vid det här laget alkoholist. Det är inget snack om den saken. Men hon kan ju inte sluddra när hon spelar in sången på den här skivan. Så att lösningen hon kommer på, bara nu tillfälligt, det är att hon ska byta ut alkoholen mot droger. 4 oktober dyker inte Janis upp i studion på morgonen. Producenten Paul åker till hennes hotell. Hittar henne död på rummet i en överdos. Yeah.